Under en debatt arrangerad av Journalistförbundet och tidningen Journalisten på onsdagen i Almedalen medgav båda kvällstidningarnas chefredaktörer att man har problem med textreklam och annonsmärkning på sajterna. Det finns en risk att läsarna inte fattar att det är reklam de läser. Men under debatten utlovades förändringar. Aftonbladets publisher Jan Helin vill samarbeta med Expressen för att sätta en ny branschstandard och öka förtroendet bland läsarna. Jan Helin, du säger att ni kommer att ändra er annonsering på aftonbladet.se efter den här debatten. På vilket sätt då? Ja, debatten sa ju, och det, vilket jag håller med om, att det vore bra med en tydlig och enhetlig märkning. Därför att jag tror att det vi benämner som branded content eller native advertising skulle må bra av det. Att ha en tydlig märkning som man kan kommunicera. Idag säger vi ju annonsmärkt, och det skulle jag hävda då i motsats till vissa, att vi märker upp där tydligt, det står annons. Men ska jag vara ärlig så kan jag inte riktigt svara på när vi skriver sponsrat innehåll eller annons, exakt hur används de här begreppen. Kommer ni att samarbeta med Expressen om en sån här standard i sånt fall? Det är inte otänkbart, vi har nog väldigt gemensamma intressen i det som kategori. Att det här är en affärsmodell som går att utveckla, men att vi inte för den sakens skull gömmer för läsarna vem som ligger bakom ett sånt innehåll. Det tjänar ingen på. Det vet alla om. Att det kommer inte vara bra för en partner, det kommer inte vara bra för journalistiken, det kommer inte vara bra för läsarna. Har du någon förebild som du tror att det här skulle vi vilja göra? Jag tittar väldigt mycket nu på dels de amerikanska tidningarna, på hur New York Times gör. New York Times hade ett stort jobb som resulterar i en väldigt enkel lösning, och det är när de har den här typen av innehåll som de nu börjar publicera, så står det alltid posted by och så partnern. Det kommer stå posted by Goldman Sachs eller posted by Netflix, som är en kampanj som de har ute nu. Och sen ligger varumärket då ett tydligt exponerat bredvid. Nyheten att kvällstidningarna vill göra om sin annonsmärkning välkomnades av panelen. Allmänhetens pressombudsman Ola Sigvardsson kallade textreklamen för ett självskadebeteende inom svensk press. Men när det gäller betalade länkar i anslutning till redaktionella artiklar, ja, där ser Jan Helin inget etiskt problem. Nej, men bara det är tydligt, bara det är en service. Det är ju inget, det kan ju vara sponsrade länkar eller betalda länkar, att man ligger vid det sammanhanget. Det är ju ingen skillnad etiskt, enligt mitt förmenande, mot en annons. Om vi skriver om kryssningar och sen är det en sponsrad länk som ligger där till Viking Line eller Birka eller någon av de andra aktörerna, så är ju det helt att jämställa med en annons. Så länge det står att detta är en sponsrad länk, att det är tydligt uppmärkt. Men för läsarnas upplevelse kommer få en bättre upplevelse av det, för det är ju inte osannolikt att om du läser om kryssningar, vilket är ett helt legitimt journalistiskt liksom reportage, att du blir sugen på att åka på en kryssning. Det är ju liksom själva logiken i vår affärsmodell, det ska man ju inte liksom bortse ifrån. Och det ser jag inte några problem med. Däremot får du samma problem om du inte märker upp det tydligt.